När den andra dagen av rättegången mot Pirate Bay inleddes på tisdagen var det betydligt glesare korridorer som mötte de åtalade. Åklagaren ska idag fortsätta att lägga fram bevis för att de fyra har gjort sig skyldiga till brott mot lagen om upphovsrätt. Men hittills verkar inte hans bevisning ha imponerat på piraterna. Ja, jag tycker han har ganska helt fel och han verkar inte ha gjort ett särskilt grundligt utredningsarbete med vad jag har hört nu på senare delen av eftermiddagen. Hela hans historia är skrattretande. Ingenting som stämmer riktigt. På vilket sätt menar du? På alla sätt. Det får ni höra sen när ni får se våran sida av saken. De åtalade menar själva att de bara tillhandahållit tekniken som gjort nedladdning möjligt och inte själva gjort sig skyldiga till något brottsligt. Åklagarsidan kommer att sikta in sig på att bevisa att Pirate Bay drivits kommersiellt för att tjäna pengar på att sprida upphovsrättsskyddat material. De åtalade förnekar att det skulle ha gjort några miljonvinster, men medger att driften av sajten har finansierats av reklamintäkter. Ja, hur hade ni tänkt att man skulle driva en av världens största webbsajter utan några intäkter? Men vad betyder det för er skuld här i rätten? Absolut inget. Åklagare Håkan Rosvall har hittills valt att inte kommentera rättegången.